Hej vänner. Ibland går det inte som man hade tänkt. Ibland går det helt åt annat håll än man hade tänkt sig. Ungefär som nu man vandrar in en video igen, så kan man titta åt det hållet. I kameran där. I kameran där. I kameran där. Ska jag titta på den kameran? Här, hej. Och se dig rakt i ögonen. Jag ser här nu lite på sidan om för att kunna se var jag befinner mig i. Liksom i bilden så att säga. Nej, det går inte som man har tänkt sig. Idag var det tänkt att jag skulle jobba hårt och bära och lyfta och fylla bilas fulla med grejer från Musikkaffe och shoppen i Vasa, där jag ska då flytta till ett nytt ställe. Följ med på min resa här, video 1 eller en ny start 1, 2, 3, 4 på YouTube här. Men nu alltså är jag hemma. För jag har ryggskott. Jag har fruktansvärt ryggskott och har legat här och suttit här och krupit fram och fått hjälp av min kära hustru, min skevos. Skevos är grekiska, betyder medhjälpare, och min hustru är min skevos. Så tack till min älskade hustru Lena för hjälpen idag. Jag kan inte röra mig, jag sitter här nu och ville helt spontant berätta för dig hur läget är idag. Ryggskott och be för mig, det är smärtsamt, det är jättejobbigt. En chokladplatta är slut, då har jag en till på kommande. Det är uppmuntrande röst. Jag passar på nu och berätta om några drömmar jag har haft. När man är svag är man stark. Och det är få nätter där jag inte har några andliga drömmar, alltså drömmar som på något vis berättar om den andliga kampen och bön och motstånd och andliga strider. I natt var en sån natt, och många nätter har jag det är mycket som händer i mina drömmar. Jag är aktiv dag och natt. Och i natt var det några satanister jag mötte och som jag skulle på något vis bemöta och vittna för. Och de var så hånfulla och så segervissa att vi har Finland, vi har länderna i vårt grepp. Vi är satanister och vi kommer att förstöra ett land och bla bla bla. Ja, det får inte ske i Jesu namn. Vi vet att det finns en som är Herre. Och det är inte Satan, det är Jesus som är Herre. Så vi går emot allt det onda i Jesu namn. Det gjorde jag också. Annan dröm så kommer det krigsplan. Ursäkta. Krigsplan kommer flygande lågt över det ställe där jag befinner mig. Men det konstiga är att jag var inte alls rädd. Jag var full med tro och så förtröstan att okej, det bombplan kommer nära, det kommer hotfullt över oss, men var inte rädd. Jesus är Herre. Och många gånger i mina drömmar så får jag vittna och berätta och föra folk till tro och välsigna dem i Jesu namn, driva ut demoner och proklamera, predika. Jag har många exempel. Men inte gå in på här i detalj, men alltså, drömmarna är fulla av äventyr i mitt liv. Också dagtid så det är mycket att vittna och berätta och kriga i andevärlden. Det är mycket krig på gång. Men var inte rädd. Han som bor i oss är större och starkare än han som bor i världen. Alltså, Jesus är starkare än djävulen. Och Jesus har gett oss makt att trampa på ormar och skorpioner, stå emot fiendens hela välde. Och ingenting ska någonsin skada oss. Så står det i Lukas 10:19. I en dröm jag inte har velat berätta på länge, för det kan missförstås. Alltså, det finns jantelagsdrivna människor som med samma tänker, han tror han är någonting, han tror han är speciell, han tror han det. Men för dig som ändå har ett sunt självförtroende och en andlighet som du inte känns över, och du har profetisk insikt, så vill jag också säga, nu kommer hon här och vill hälsa på mig. Min hustru är ute och plogar snö, tror jag, och vill komma och se. Och jag har det, hon är ofta in här. Mårten, har du det bra? Vill du hjälpa med någonting? Så det är fantastiskt att ha en sån skevos, min hustru. I den drömmen jag nu ville berätta kort var det så här. Billy Graham, en av de största evangelisterna, predikanterna i modern tid, drog ju miljontals människor över den här världen.
sina stormöten och predika Guds ord. Billy Graham satt på en stol och sa till mig, Mårten, du ska ut och be för sjuka. Du ska ut och be för de här människorna. Många människor samlades. Billy Graham sa så. Och här bakom mig satt Reinhard Bonke. Också en av de stora evangelisterna. Satsar mycket på Afrika och stora kampanjer och miljontals människor kommer till mötena och blir frälsta. Han säger så här, jag återkommer. Paus. Min skevos, min hustru kom in och kollade hur jag har det, som jag sa. Ja, Billy Graham sa, ut och be för de här människorna. Reinhard Bonke bakom här, ropa ut. Nu kommer Mårten här, nu ska Mårten be för er. Och det gjorde jag. Och jag kände mig som ungefär nu, liksom, inte i skick. Svag och rädd och bedrövlig. Ja, men du ska ut dit. Till människorna. Och jag gick ut till människorna. Och med fruktan, med bevande, vem är jag? Svag och rädd och ynklig. Men jag skulle ut dit och be för människorna. Och det gjorde jag. Och människor samlades och jag bara började be för människorna. Det var drömmen slut. Och den här drömmen kan jag inte berätta för vem som helst. Men det gör jag i alla fall nu. Det är alltså öppna konton jag har på YouTube, på Facebook och på Instagram överallt. Billy Graham, Reinhard Bonke. De är två gudsmännen. Vill ha mig och be för sjuka. Be för människor i behov av befrielse. Och ja, det var så, en sån dröm. Och mina drömmar är fulla av såna här exempel. Står och proklamera på en Eurovisionsschlagerfestival att Jesus Herre, det man just sjöng om här i den här sången, det stämmer inte, det är falsk lära, det är fruktansvärt, det är sataniskt. Och jag predikar Jesus för dem i publiken, i auditoriet. Och jag visste att jag gör någonting helt olovligt och gå emot alla regler. Man får inte stiga upp och förkunna Guds ord så här öppet. Och en new age typ som också precis utmanar mig att få predika Guds ord. Han är så inne i hinduism och allt det här. Jag får predika Jesus för honom. Och han förföljer mig och tjatar på mig. Jag bara predikar Guds ord för honom i Jesu namn. Det ligger en ung dam där på en brits som längtar efter Jesus. Jag vittnar för henne, berättar för henne om Jesus, om frälsningen. Och där tog drömmen slut och jag vet inte hur det gick för henne. Men det är så längtar jag har inombords. Se min video som heter vad heter det? En mäktig dröm heter det visst. En mäktig dröm. Där jag får möta det här flödet av liv. Ja, se den videon om du vill. Och så vidare. Och mycket annat att berätta har jag förstås. Det är några drömmar, några så här episoder. Och jag blir jagad kanske. Man är på jakt efter mig och så vidare. Nåja. Men som sagt, Jesus Herre. Jag har också bett så här. Herre, ge mig kristna män i min närvaro. Jag får be med dem och prata med dem och stötta varandra. Och samma dag så kom det en man. Nästa dag kom det en till man. Och nu igår en till kristna bröder som jag behöver. Också systrar förstås. Det är inte något fel på systrar som jag sa i någon video för en tid sedan. Men nu är det alltså kristna män jag som bara specifikt om. Och det skickar Gud i min väg. Så, jag vet inte varför jag gör den här videon. Jag har ingen aning om vad det ska sluta. Vad jag som egentligen vill ha sagt. Men jag vill bara berätta för dig att jag är svag och då är jag stark. Det behövs uppmuntran. Och när chokladen är slut så finns det en till platta som hustrun hittar i skåpet. Uppmuntran, tröst och att vi stöttar varandra. Vi eldar mycket med ved här hemma hos oss. Och en vedklapp som brinner, det är okej. Men är det en till bredvid så det är mycket bättre. Är de för långt från varandra så det är ingen funktion här. Det finns ingen connection. Ingenting händer. Men är det nära, inte för nära. Är det tätt ihop så det är ingen luft emellan. Så om det är lite så passligt ifrån varandra. En klabbe som brinner och en till som brinner. Och en tredje som brinner. De är alla ganska nära varandra.
och de brinner tillsammans, alla 3-4 klabbar. Det är mycket bättre så. Och det är en bild på hur vi kristna ska hålla ihop, vara nära, inte leva isolerade, ensamma, utan hålla ihop och be om hjälp och ha kontakt med varandra och be för varandra, stötta, uppmuntra. Det är viktigt. Många ensamma nu känner sig ganska bedrövade med läge. Ungdomar är liksom väldigt så här rastlösa och känns rotlösa och rädda för krig och elände. Jag säger det en sån sak. Var inte rädd för det man säger nu i nyheter att du ska vara rädd för och akta dig för. Det finns en agenda som vill få dig under slaveri. Det finns globalister, mäktiga män i vår värld som styr och ställer. Du har hört om WHO och Bill Gates. Och du vet om den planen de har att kunna ta över i alla länder, få bestämma över nya pandemier, vad som är pandemi, vad inte pandemi, och sen bestämma om också förhållningssätt och restriktioner och lagar och paragrafer och mediciner. Och, så lyssna inte på dem som försöker skrämma dig. Matteus 24:4. Se till att ingen bedrar er. Låt er inte skrämmas. Uppenbarelseboken kapitel 18:23. Jordens stormän och köpmän ska vilseleda hela jordens befolkning genom sin farmakeia, trolldomskonster. Så jag ska inte debattera nu eller komma in i någon sån här debatt om vaccin och det här. Jag vet precis vad jag tror om det här. Jag är ovaccinerad, jag är frisk, ryggskott, har ingenting med covid att göra. Det är något annat på gång. Men det har varit sån överdriven tillit till tester, till munskydd, isoleringar, till vacciner, till allting. Folk tar 1 spruta, 2 sprutor, 3 sprutor, 4 sprutor, 5 sprutor. Jag vet inte hur många det finns. Rom 5:1. Se till att ingen tvingar er under slavoket på nytt. Så är det. Min älskade hustru in på nytt. Hej Lena! Hej! Jag får här hjälp och ser uppmuntran. Hon kommer ofta fråga hur har jag det. Jag behöver hjälp med någonting, men jag fick en chokladplatta här så jag klarar mig ganska bra. Nej men var fri och ledig i din gudsrelation. Ska ta en paus. Alltså, jag blir avbruten, det blir ingen panik. Min hustru hämtar in mera ved. Det behövs ju, som jag sa, om veden behövs brinnas i våra liv, i våra hjärtan, eld. Och vi behöver som kristna vara nära varandra för att brinna ihop tillsammans. Mera ved, mera värme. Jo, den var trygg och liksom lugn i din relation till Jesus och gå med honom. Var inte rädda för sådana här hot om krig och hot om det ena och det andra. Håll dig nära Jesus och om du sen får ryggskott eller vad du än har för problem som jag nu, så tappa inte fokus. Håll dig nära Jesus och var nära honom. Gå med honom. Och Herren Gud är din läkare. Herren Gud är min läkare. Så gå med Jesus varje dag. Nu tar jag paus här. I Jesu namn. Amen. Och nu kom hustrun in här och har fyllt på all ved och vi får mera eld i vårt hus och mera värme. Och tack för alla goda gåvor, allt du ger Jesus. Tack för värme, för kärlek, för frälsning. Och tack för choklad. Det är gott. Ha det bra. Gå med Gud vem du är. Är du sjuk? Kan Gud hela dig? Är du orolig? Kom till Jesus. Om du vill, skicka här ett meddelande, kommentera den här videon, be om förbön, jag kan be för dig. Ta kontakt med någon som du har förtroende för. Jag kan be för dig. Var inte ensam. Ha det bra. Amen.